Likt hur vi använder ett mikroskop för att undersöka mikroskopiska saker så kan vi använda meditation för att undersöka självet. Och om det här skriver Zen-mästaren Dogen Senji i sin essä Genjo-kon. Jag ska läsa igenom den snabbt och sen ska jag gå igenom lite vad det betyder. Så här går den. Att studera vägen är att studera självet. Att studera självet är att glömma självet. Att glömma självet är att bli upplyst av alla ting. När du blir upplyst av alla ting faller din såväl som andras kropp och sinne bort. Inget spår av upplysning finns kvar och livet utan spår av upplysning fortsätter för evigt. Så, en del att packa upp. Men han börjar här med att säga att studera vägen är att studera självet. Och med vägen här så menar han då Buddhas väg eller Zen-buddhism eller kan ju vara någon annan tradition också, den kristna vägen, den islamska vägen, spelar ingen roll. Vägen till upplysning, att studera vägen. Och i Zen-buddhismen som han då är ifrån så är den med ett starkt fokus, även om meditation finns i alla traditioner, alla sådana här mystika traditioner och religioner och andra spirituella system, så finns det nog få som har det här fokuset som Zen-buddhismen har på meditation och på praktik. Zen kommer från sanskritens jhana som betyder meditation, som blev till chan i Kina och sen då i Japan. Så Zen-buddhism betyder meditationsbuddhism kan man säga, och deras praktik som de gör är sasen som betyder sittande zen, det vill säga sittande meditation. Så när Dogen säger att studera vägen är att studera självet så är det lite grann likt hur vi tänker att en forskare studerar mikroskopiska saker med ett mikroskop. Det är ett typ av experiment som utförs, ett typ av paradigm, att man, om du gör så här så kommer det här att hända. Testa och se om så är fallet. Buddha är känd för att ha sagt också det här att tro inte på det jag säger utan undersök själv och undersök då genom meditation eller hur du nu vill undersöka det. Men jag gillar att kontextualisera idén om upplysning genom ett experiment som vem som helst kan utföra. Och det får också det i moderna termer att rimma med vad man ofta kallar för vetenskap då. Likt någon som en forskare som kollar ett mikroskop eller gör något experiment av något slag. Stora skillnaden såklart är att när vi pratar om meditation så är det fenomenologi och våra direkta upplevelser och inte saker som händer ute i den objektiva verkligheten, utan det är saker som händer i vårt sinne, i vår upplevelse. Men ändå såklart någonting som man kan undersöka. Det blir konstigt att säga att allting som händer i vårt medvetande bara är, ska man säga, strunt eller inte går att undersöka eftersom allting där, i någon mening, händer i vårt medvetande. Också allting som vi tycker är viktigt händer i vårt medvetande, som upplevelsen av kärlek, upplevelsen av meningsfullhet och så vidare. Så, ja, men man måste tillåta sig att tro att det finns någonting som heter upplevelser och att det finns något värde i vad människor beskriver i sin upplevelse. Om man ska acceptera det experimentet då. Så. Att studera vägen är att studera självet, och med självet så menar ju Dogen då det narrativa självet eller egot, jaget, identifikationen med tankar och känslor och kroppen också. Så att studera vägen, att meditera då kan såklart inbegripa olika typer av skrifter, sutror och så vidare också, men lejonparten av arbetet är meditation. Så det är att studera självet. Och så säger han vidare här, att studera självet är att glömma självet. Och det är det som händer när människor mediterar. För när vi ställer oss frågan, vem är jag över tid?
eller när vi ställer oss frågan var är jag? Var är jag är också en intressant fråga att ställa sig. För det är lätt att tänka att jag är ju kroppen. Men om vi tar och kapar av en arm så tycker de flesta inte att ja, men den procenten av kroppen som armen utgjorde försvann nu från mig. Alltså eller att jag försvann till den till samma procentandel. Utan de flesta tänker att bara min arm försvann men jag är kvar. Samma sak om man tar andra armen, samma sak om man tar båda benen. Folk saknar såklart sina armar och ben. Men jag är kvar, jag är likadan. Det finns någon, mitt medvetande är oförändrat. Jag är här. Och det går att dela upp kroppen vidare så också. I västvärlden tenderar många människor att lokalisera sitt jag eller självet i sina huvuden. I andra kulturer så pekar man mot bröstet när man ska säga vem jag är. I vidare andra så pekar vissa mot magen. Det är lite olika. Men vad som händer när människor försöker att hitta svaret på frågan var är jag? Så är det samma sak som händer som när man i forskningen eller vetenskapen försöker hitta ett jag. Och det är att det inte hittas något jag. Vi kan inte hitta något jag i hjärnan. Och vi hittar inte heller upplevelsemässigt ett jag när vi ställer oss frågan var är jag och försöker hitta oss. Så vi går inåt med meditation. Vi ställer oss frågan var är jag eller vem är jag? Och det är studiet av självet eller bara vara uppmärksam på våra tankar, känslor, kroppssensationer eller bara vara i the power of now, bara vara fullt närvarande i ögonblicket. Det är också meditation, det finns ju många meditationspraktiker, men alla går ju i någon mening ut på att vara fullt närvarande i nuet. Och att det blir ett typ av studie av självet, för mer eller mindre direkt så upptäcker vi att det här självet som vi trodde var fast, permanent, det som vi tänkte att vi själva var, blir mer och mer poröst. Så till den grad att det upplöses, det utsläcks, det nirvanar. Och då, som Dogen Senji säger, så glöms det till slut bort. Vi börjar se igenom det, vi ser igenom Maya som man säger i hinduismen, illusionen om av ett separat själv. Och ju mer vi gör det, till slut så glömmer vi bort det. Eller det försvinner. Vad var det där? Ungefär som en dröm på natten när vi vaknar upp på morgonen. Den minst den ett litet tag, men sen till slut är den bara borta. Eller ett minne blott. Okej. Okay. Vidare så skriver Dogen Senji. Att glömma självet är att bli upplyst av alla ting. Så att när det här inträffar, jaget upphör, jaget nirvanar, identifikationen med tankarna och känslorna upphör, sinar ut, då händer det här, vad han kallar för upplyst av alla ting. De översätter ibland till myriad things eller 10,000 things. I princip bara, skulle jag säga i alla fall, universum eller alla ting eller världen. Världen vaknar upp när jaget försvinner. Vi blir upplysta av det. Vidare skriver Dogen Senji då. Och när du blir upplyst av alla ting så faller din såväl som andras kropp och sinne bort. I många zenböcker och liknande texter inom zenbuddhismen så finns det här begreppet body mind dropped, kropp och sinne faller bort. Dogen Senjis lärare sa det till honom, det är upplysning, det är uppvaknande. Jag tänker också på Sadhguru som är en modern nutida lärare som har det som en meditation, så lite grann som att man kan angripa det här på olika sätt. Ett sätt är att ställa sig frågan, vem är jag? Eller vad är jag? Eller var är jag? För att på så sätt upptäcka
vad man inte är. Men ett annat sätt är som då Sadhguru angriper på. Och det är genom meditationen som han har, att man bara blundar och säger för sig själv: jag är inte kroppen, inte ens det här sinnet. Om och om igen, jag är inte den här kroppen, inte ens det här sinnet. Det blir som att ta det som blir det här perspektivet efter uppvaknande som en verklighet redan. Så vi försätter oss, eller vi tar det för givet, eller vi säger att det är sant och affirmerar det ungefär genom att säga: jag är inte kroppen, jag är inte heller det här sinnet. Och det är också en vacker praktik som man kan göra. En typ av meditation då från, i det här fallet, då Sadhguru, den här indiska gurun som lever idag. Okej, vidare. Ja, och det hängde ihop då med att kropp och sinne faller bort. Så kropp och sinne faller bort. Identifikation med kropp och sinnet faller bort. Och även förändras, som det står. Det blir, jag kommer inte ihåg om det var Buddha eller någon annan som sa, men att när man vaknar upp, eller när jag vaknar upp, eller hur jag nu tyckte det, så vaknar allting upp med mig, blir upplyst av alla ting. Idén om separata ting, separata saker, separata människor faller bort. Det blir istället enhet då. Inte bara för en själv, utan för världen som sådan. Vidare skriver Dogen Senji: inget spår av upplysning finns kvar, och livet utan spår av upplysning fortsätter för evigt. Det här är en väldigt poetisk och paradoxal mening, enligt mig i alla fall. Inget spår av upplysning finns kvar. Så vad betyder det? Jo, idén om upplysning är en del av illusionen. Konceptet upplysning är ett koncept. Alla koncept är till sin natur dualistiska och får bara sin mening i relation till sin motsats. Och sanningen ligger bortom det. Sanningen ligger bortom upplysning och inte upplysning. Bortom enhet till och med. Bortom det som går att förstå i, som den kristna mystiken kallar, icke-vetandets moln, som också är ett koncept. Så vad vi än gör, vad vi än säger, så är det bara fingret som pekar mot månen. Det går inte att peka på det eller hålla det i handen, så att säga, utan det blir likt hur ord är för allting, såklart. När vi säger smaken av apelsin, så är ju inte det smaken av apelsin. Och när vi pratar om uppvaknande upplysning och att inget spår av upplysning finns kvar, det är ord bara som beskriver, försöker beskriva någonting som är svårt att överhuvudtaget beskrivas i ord. Men Dogen gör här ett försök. Jag tänker också på Shinsen Yang, en zen-lärare eller meditationslärare som tillbringat mycket tid i zen-traditionen. Han var på något konvent där en annan zen-lärare fick frågan om vad upplysning är. Han ville inte svara på den här personen, utan gav det till sin lärare istället, som inte heller ville svara på det, utan gav det till stormästaren som var där då, stor zen-mästaren, som tog ett lite tag på sig och svarade väldigt enkelt att det är att sudda ut egentligen skillnaden mellan upplysning och icke-upplysning. Igen det här icke-dualistiska, icke-två. För om sanningen är icke-två, så finns det inte skillnad på upplysning och icke-upplysning. Det finns, som Dogen säger, inget spår av upplysning kvar efter den här processen då, som bara var
Som en dröm, som inte var verklighet. Men ändå hände. Det är det här paradoxala. Det går inte att riktigt förstå det. Och så skriver jag vidare. Och livet utan spår av upplysning fortsätter för evigt. Så efter det här då, efter studiet av självet, genom meditation, det visste genom skrifter kanske, efter att nirvana inträffat, självet har upphört och personen då, eller vad det nu är, har glömt självet. Blivit upplyst igenom det, genom den processen, kropp och sinne har fallit bort, liksom alla andra människors kropp och sinne har fallit bort. Och sedan har spåret av allt det bara försvunnit. Även det. Det är som en sån här, vad heter det, Inspector Gadget, eller vad heter han, som får såna här lappar som där det står någonting på som hans nästa uppdrag, och sen så brinner det upp av sig självt, bara försvinner. Så är det med det här också. Sökandet. Idén om att ha varit någonting annat, om att saker har varit på något annat sätt än hur de är, bara evaporerar, säger man så. Och livet utan spår av upplysning fortsätter för evigt. Så fortsätter det bara. Den sista bilden i den här bildserien som man ofta också använder i zenbuddhismen, oxvaktarbilderna som det kallas, börjar med någon som söker uppvaknande och en oxe då, och sen hitta den, och det är en metafor då för det här med uppvaknande. Sen också glömmer bort det här, glömmer upp bort allting. Och slutligen på den sista bilden så återvänder hen med öppna armar ut i världen. Och det är inte längre något spår av upplysning eller någonting annat där. Den personen är exakt samma sak som alla andra. Varken mer eller mindre. Och varför söka det? Varför söka någonting som i slutändan renderar i ingenting? inte ens ha något spår kvar. Utan spår av upplysning fortsätter livet för evigt. Ja, det är de här grejerna som likt allt annat som verkligen är av värde inom mystiken, inom världen, hur världen fungerar, vad världen är, vad vårt sinne är, vad vi är, vad det här är. Det är så det är bara.